Välkommen till Leksands kyrka. Jag sitter i barnhörnan. Och här har vi som en minikyrka skulle vi kunna säga. För alla åldrar. Men just anpassat för våra barn. Ett sätt för dem att lära känna kyrkorummet. Lära känna symboler. Växa in i det heliga. Imorgon är det Kristi förklaringsdag i kyrkåret. En festdag som bryter in mitt i trefaldighetstiden och som vill berätta för oss om det himmelska mitt ibland oss. Jesus tog med sig Petrus, Jakob och hans bror Johannes och gick med dem upp på ett högt berg där de var ensamma. Där förvandlades han inför dem. Hans ansikte lyste som solen. Och hans kläder blev vita som ljuset. Och de såg Mose och Elias stå och samtala med honom. Då sa Petrus till Jesus: Herre, det är bra att vi är med. Om du vill ska jag göra tre hyddor här. En för dig, en för Mose och en för Elia. Medan han ännu talade sänkte sig ett lysande moln över dem. Och ur molnet kom en röst som sa: Detta är min älskade son. Han är min utvalde. Lyssna till honom. När lärjungarna hörde detta kastade de sig ner med ansiktet mot marken och greps av stor skräck. Jesus gick fram och rörde vid dem och sa: Stig upp och var inte rädda. De lyfte blicken och då såg de ingen utom Jesus. Förr kunde man höra folk säga: det är mycket med det jordiska. Det är mycket med det jordiska. Det är sällan man hör någon säga det nu för tiden. Men det är ju inte så att det har mindre aktualitet, det ordspråket. Snarare tvärtom. Vi som så lätt och hela tiden är fast vid det jordiska, det materiella. Man hör ingen säga det är mycket med det himmelska. Det skulle vi behöva säga oftare. Det är mycket med det himmelska. Nu när vi står inför tröskeln till Kristi förklaringsdag så möter oss det himmelska. Jesus tar med sig tre av sina lärjungar upp på ett högt berg och han förvandlas inför dem. Och det himmelska bryter fram. Mitt i det jordiska. Och de blir skräckslagna. Och Petrus, han vill till en början bygga tre hyddor. Han vill vara kvar i den här känslan. Men då måste ju ner till verkligheten igen, till det jordiska. Men i det jordiska så finns och möter oss också det himmelska. Det är själva kärnan i vår kristna tro. Att Gud har blivit kött och blod. Det himmelska möter det jordiska. Och här i kyrkan så finns en mängd symboler för det. Och en kyrka vill ju tyst predika för oss om just det himmelska mitt i det jordiska. När vi kommer in i ett kyrkorum så ska rummet göra så att vi ta till oss detta med himlen mitt ibland oss. Att vi inte glömmer bort det. Vi som så lätt fastnar i det jordiska. Och jag tänker på Jesus som så ofta predikade om hur lätt det är att fastna i mammon, penningar, dyrkan. Och att vi inte ska samla skatter på jorden och så vidare. Och det sa ju han till människor som knappt hade någonting. Vad skulle han säga till oss i Sverige idag? Som kyrka ska vi predika ofta och gärna om det himmelska. Inte som någon verklighetsflykt utan som ett fast och grundat hopp som redan här och nu har getts oss genom vår uppståndne frälsare Jesus Kristus som gått före oss genom död till liv, det eviga livet som räcks oss redan här och nu.
evige Gud, som lät din son bli människa och på förklaringsberget visade hans härlighet. Öppna våra ögon så att också vi kan se vem han är och bekänna hans heliga namn, Jesus Kristus. Amen. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte få lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och i den helige Andes namn. Amen.